Välkomna till Kompisstudion. Det har hunnit bli fredag och fredagar firar vi alltid med att ha en uppföljning på veckans kompisuppdrag som idag, eller den här veckan, var baserat på den internationella modersmålsdagen. Och vi är jätteintresserade av hur man uttalar kompis på olika språk. Och vi har fått in massvis med förslag, bland annat från vilken skola, vilken då, Christian? Montessori. Fyrorna på Montessori har skickat in en jättefin bild på sin tavla. Där de till exempel har sagt turkiska, där är kompis Arkadas. Okej. Okay. Ja. Och kurdiska är det Heval på. Ja, det är coolt. Ja. Och koreanska skrev de också. Och det var Dongyao. Och ryska. Eller, tror jag att det är i alla fall. Ja, vi tror det. Och ryska var ju såhär Priatel. Ja, det är. Det är coolt med språk. Vi gillar ju resa och sådär och, liksom lära oss nya saker. Sen har vi verkligen lärt oss nya saker den här veckan. Ja, det är grymt. Hoppas ni får en fantastisk helg. Njut, var glada och så syns vi på måndag. Ses på måndag igen. Bra. Hej. Hej då.